Jag heter Katarina Lyckenryter och vi ska träffas på seminarium den 15 maj för att prata om olika sätt att arbeta med likheter och skillnader i de abrahamitiska religionerna. Till det tillfället så har ni då läst en del, 3 stycken olika texter, och ni kommer att ha sett den här filmen som är ett sätt att lyfta fram olika frågor som jag tycker är viktiga och som jag vill att ni ska fundera på också till lektionstillfället eller seminarietillfället, så att vi ska få en så intressant och engagerande och genomtänkt diskussion som vi bara kan. Välkomna! Hur ska man se på det här med likheter och skillnader i de abrahamitiska religionerna? Jag tänkte ta som utgångspunkt ett uttalande som TT publicerade, gjort av Anneli Enoksson som är riksdagsledamot för KD och som hon kom med i samband med riksmötets högtidliga öppnande, som inleds, märkligt nog kan man tycka, i ett icke-konfessionellt samhälle i Storkyrkan med en gudstjänst. Till den gudstjänsten var en imam och en rabbin inbjuden och Anneli Enoksson sa så här: "Jag tycker det är en kristen gudstjänst och vi har kristna traditioner i vårt land. Det är det vår tradition är uppbyggd på. Jag ser gärna en ekumenisk gudstjänst med olika kristna familjer och även den judiska traditionen eftersom vi har halva Bibeln gemensam. Men den muslimska, hinduiska och buddhistiska tron i andra världsreligioner, så det kan vi ha i andra sammanhang, men inte vid riksdagens högtidliga öppnande." Ja, det här är ju ett intressant uttalande på många olika sätt och det finns flera vinklar man kan lägga på det. Men jag tänker just det här med likheter och skillnader, för det är ju klart att Anneli Enoksson har alldeles rätt. Och samtidigt tror jag nog man kan säga att hon på många sätt också har alldeles fel. För visst är det så att judar och kristna delar halva Bibeln tillsammans, det vill säga Tanakh. Men tolkningen av Tanakh ser ju helt olika ut i judendom och kristendom. Och visst är det så att islam och kristendom är 2 olika religioner med mycket stora olikheter. Men nog finns det väldigt mycket större likheter mellan till exempel islam och kristendom än buddhism och kristendom, när islam i alla fall räknar Jesus, som väl får anses vara den huvudsakliga gestalten i kristendomen, som en av de stora profeterna. Det finns alltså väldigt mycket som islam har gemensamt med kristendomen som judendomen inte har. Ja, det finns anledning att fundera och jag tänkte att vi skulle göra det på seminariet. Det här seminariet heter ju Abrahams barn och det utgår från idéer och tankar som en stiftelse som heter Abrahams barn har skrivit om. Och ni har ju läst en textbok som Abrahams barn har givit ut. Det är en stiftelse för religiös och kulturell samexistens som startade 1991 och det är ju nu länge sedan. Så det har hänt mycket i Sverige och i skolan. Abrahams barn har en hemsida där man kan gå in och titta på olika saker som de arbetar med. Ni ser att i mitten där står det undervisningsmaterial. Och det är både litteratur och faktiskt en artefaktsamling som de har jobbat med. Och det här med artefakter, det kommer vi att prata en del om på seminariet. Artefakter är alltså en sak som Abrahams barn har arbetat med och vi kommer att jobba med det på seminariet. Jag kommer att visa er några sätt som jag tycker att man kan använda artefakter för att problematisera det här med religiösa symboler, deras förändring, hur de fortplantar sig både i tid och i rum och över olika religiösa gränser. Men artefakter överhuvudtaget, det tänker jag, det är någonting som ni har all möjlighet att förkovra er i och jobba med på olika sätt. Framförallt när ni är ute och reser så ska ni naturligtvis köpa på er olika saker. Här har jag 3 stycken radband, ett muslimskt från en muslimsk tradition, ett från en buddhistisk tradition, ett från en kristen tradition. Och de brukar jag ha med mig till klassrummet rätt så ofta för att både diskutera likheter när det gäller koncentration, meditation i olika religiösa traditioner, men också visa hur ett sånt här föremål kan på olika sätt uttrycka grundläggande idéer i en religion. Kanske det tydligaste är det muslimska radbandet, det här med 33 kulor, 11, 33 eller 99 är det ju ofta, och det har att göra med Guds 99 namn. Där det 100:e är det viktigaste. Det vi inte kan uttrycka
det som verkligen visar vem Gud är. Gud som är större. Den här boken, Den religiösa artefakten, som är utgiven av Abrahams barn, som går igenom symboler från 6 religioner, den vill jag verkligen rekommendera till er. Om ni inte har den själva, så föreslår jag att ni ger den som förslag till skolbibliotekarien eller en ämnesansvarig på skolan när ni ska jobba. För det är en väldigt behändig genomgång av en mängd olika religiösa symboler. Och att lyfta fram dem, ni kan också leta efter bilder på dem på nätet om ni inte har tillgång till dem. Men att få lite hjälp med att förstå vad de betyder och hur man kan se på dem, det är inte så dumt. Och det är Simon Sorgenfrey som jobbar på Södertörns högskola som har skrivit boken. Så den rekommenderar jag varmt. Men när vi talar om likheter och skillnader mellan religionerna, så är det ju väldigt viktigt att inte tappa perspektivet att det kanske finns lika stora likheter och skillnader också inom religionerna som det finns mellan. Och det här måste vi ha med, särskilt när vi jobbar på högre stadier. Ta en titt på den här bilden till exempel. Jag vet inte om det första ni tänker på när ni ser på den är ett katolskt sammanhang. Det skulle jag inte tro, men det här är en katolsk organisation som heter Catholics for Choice, som arbetar för att förändra synen på framförallt kondomer, men på preventivmedel överhuvudtaget, som ett sätt att ta hand om människan på bästa sätt. Och det här är ju inte den bild som de flesta har av katoliker, och många av mina elever säger det där kan inte vara sant, därför att jag vet hur katoliker är. Och det där har jag funderat en del över. Det är vad vi vet om olika saker som vi bär med oss. Vilka föreställningar som vi har med oss in i klassrummet. Och det gäller naturligtvis oss allihopa, lärare och elever. Också hur vi utmanar och förändrar dem. Och jag tror att det finns någonting i religionsämnet som är särskilt värt att fundera över där. Som handlar om medier, om uppfostran, om traditioner, om en massa olika saker. Jag driver en blogg som heter Mrs. Tiger Teach, och där har jag skrivit ett inlägg om det här som jämför religionsämnets situation med en del av fysiken. Och den som vill orkar föreslår jag att titta på det blogginlägget och kanske på den där filmen om fysiken. Jag kommer återkomma till det här under seminariet. Vi kommer alltså jobba mycket med texter på seminariet. Vi ska jobba med den här IE-metoden rent praktiskt. Ni kommer att få skriva och ni kommer att få diskutera själva metoden, hur man kan jobba med den. Jag tänker också ge förslag på hur man kan jobba muntligt med den här typen av uppgifter. Vilket kan vara bra när det är ont om tid. Men vi kommer också ha en diskussion kring texterna eller berättelserna i Tanakh, Nya testamentet, Koranen, haditerna, och fundera över vilka texter är det viktigt att eleven av ett eller annat skäl, och i så fall av vilka skäl, har mött. Vilka texter kommer eleverna troligen att möta tidigt i skolgången? Om ni tittar på kursplanerna för årskurserna 1-3 och 4-6. Och vilka berättelser tänker ni är viktiga att använda i högre årskurser och varför det? Här skulle jag vilja att ni gjorde faktiskt en personlig lista som vi skulle kunna jämföra varandras listor på seminariet. För ja, det finns en del att fundera över här med val av texter och hur man tänker kring det. Vi ses på den 15 maj. Jag hoppas att ni känner er inspirerade och utmanande och att vi ska få en intressanta timmar tillsammans. Välkomna. Och här är den lilla listan. Hej då!